Välkomna ska ni vara till Kulturarv i skolan, som idag ska handla om något väldigt intressant, nämligen hur man kan arbeta med högstadieelever i medborgarforskning och med AI och hällristningar. Nu tror jag fick med alla liksom de olika komponenterna som det här ska handla om. Jag är jättenyfiken på att höra mer om det här. Och de som ska berätta om det här, det är Wendel Karlsson. Välkommen hit. Du är lärare. Vad heter din skola som du jobbar på? Strömstjärnaskolan från Strömsta kommun. Från Strömsta kommun. Välkommen, Wendel. Och sen har vi med oss Emma Backelin. Och var jobbar du, Emma? På Vitlycke museum i Tanums kommun. Okej. Hur långt är det mellan era två ställen då? Jag tror att det tar ungefär 20 minuter att köra mellan museet och skolan. Okej. Så då vet vi ungefär hur ni relaterar till varandra. Och sen har vi ju med oss Christian också. Vem är du, Christian? Jag är docent för arkeologi hos Göteborgs universitet och co-direktör av den svenska hällristningsforskningsarkiv. Och Emma har kontaktat mig om den här grejen med hällristningar och sådana saker. Vi hade ett projekt om just det, AI och hällristningar, och nu uppföljer vi. Som sagt tidigare, jag är från Tyskland. Min svenska är inte så bra, så kanske jag byter till engelska emellan. Okej, men man kan ställa frågor på svenska till dig om ja, man känner sig osäker på att prata engelska. Ja. Det är också bra att veta. Ja, men välkommen du också, Christian. Jättetrevligt att ha dig med också. Hörrni, jag är så nyfiken på det här projektet. Så jag tänker jag börjar från början helt enkelt. Vad är bakgrunden till det här att jobba med högstadieelever och hällristningar? Emma, kan inte du berätta lite om det? Ja, om vi tar det helt från början så är det så att i kulturförvaltningen här i Västra Götalandsregionen så har vi en arbetsgrupp med några av pedagogerna på besöksmålen där vi skulle hitta nya metoder och nå nya målgrupper. Och varken medborgarforskning eller högstadieelever är ju nya metoder och målgrupper. Men vi slog ihop de här då. Så att det är nytt för oss i alla fall att använda just medborgarforskning för att nå högstadieelever. Och under 2024 så har vi ju två pilotprojekt där vi testar den här metoden på målgruppen. Och då är det Göteborgs Naturhistoriska museum och Vitlycke museum där jag sitter. Och det var lite utmanande att fundera kring medborgarforskning och bronsålder hällristningar. Men så har jag ju varit i kontakt med Christian innan och vet att de har lite liknande projekt på gång. Så jag satt och funderade kring det här med hällristningar och bilder och hur det ska vara intressant för just högstadieelever. Och AI är ju verkligen på tapeten nu, om vi säger så. Så på något sätt så blev det att koppla ihop hällristningsbilder med AI-bilder. För båda två är ju motiv eller bilder som vi egentligen vet väldigt lite om när vi har bilden framför oss. Så då kontaktade jag Christian då på SOFA och funderade hur kan vi arbeta vidare med just det här konceptet. Och vad tänkte du då, Christian, när du fick den här frågan? Ja, det kändes väldigt. Ja, jag var positivt överraskad, men det känns också lite naturligt. Så jag tycker faktiskt att det passade väldigt bra ihop. Så, ja. Och min fru är lärare på högstadiet, så jag har också lite koll på det. Så ja, det passade bra. Det passade bra. Och hur kom Wendel in i det här nu då? Yes,
Jag och Emma känner ju varandra sedan jag har jobbat många somrar på Vitlycke museum. Så vi hade ju redan en naturlig kontakt där och vi jobbade dessutom i höstas med ytterligare ett samarbete kring världsarv. Och då frågade Emma i samma veva om det här projektet och jag tyckte det verkade som ett utmärkt inslag att ha med i undervisningen. Dels för att den stora tankenöten nu som vi gnuggar i utbildningssammanhang är ju just hur vi ska ta oss an källkritiken. När vi tar ett steg framåt har tekniken tagit 2000 steg framåt. Om vi bara tittar på det, var ingen som pratade om AI på det här sättet för 3-4 år sedan, utan den har ju verkligen bara hoppat på oss och sen så har vi försökt ta och anpassa oss på vägen. Men när vi har hittat det och anpassat oss till där AI var, när vi började fundera över det, så har den redan traskat en bra bit bort. Så att hitta angreppssätt för att kunna undervisa, för det blir ju en av de största delarna av källkritiken, hur vi förhåller oss till AI. Det är en utmaning och det här har varit en väldigt, väldigt tacksam ingång i det. Att kunna konkretisera för eleverna vad en AI faktiskt är, hur den fungerar och framförallt hur den konstrueras. Så då har vi tre parter här som är intresserade av att samarbeta kring det här. Nu är vi ju nyfikna på vad ni verkligen, hur gjorde ni då? Vad var det ni gjorde i det här projektet, Emma? Ja, hur gjorde vi egentligen? Nej, men jag hade ju kontakt med både då Christian och Wendel och funderade ut medborgarforskningssidan. Vad behöver forskningsvärlden? För det är ju en viktig del i det här, att det ska ju vara gynnsamt. Det ska ju leda till någonting. Det ska vara på riktigt. Och det var också varför vi valde högstadieelever som målgrupp i det här projektet då. Därför att vi och jag kan tänka mig många andra museer har svårt att nå just högstadieelever. Så genom att koppla samman universitet, forskningsvärlden med skolvärlden så kan eleverna få göra någonting på riktigt. Att det här är forskning på riktigt, de bidrar på riktigt. Och jag tycker att det märktes att eleverna ändå förstod det och tog det på allvar. Så att själva lektionen var ju egentligen uppdelad i tre delar där jag började med att introducera bronsålder och hällristningar och lite olika vanliga motiv så att de ska känna igen motiven. Och sedan så hade vi en kort genomgång där visade eleverna hur de skulle sätta etiketter på hällristningsfotografier. Då för maskininlärning för den här AI-programvaran. Och sen efteråt så diskuterade vi lite kort om men hur var det? Var det lätt att sätta etiketterna? Var det svårt? Vilka är det som får lov att skapa information som all den här programvaran använder sig av och vilka exkluderas? Så det var en väldigt bra ingång för att diskutera olika frågor om källkritik och källtillit, tycker jag. Ja, vad säger du om det, Wendel? Vad är dina tankar? Men mycket riktigt, så som vi sett vi kommer ta och nudda på lite senare. Men så som jag bedömde det här arbetsområdet var att de fick spela in en diskussion där de hade olika diskussionsfrågor kopplat till källkritik och kopplat till lektionen som vi har haft. Och där får jag verkligen höra hur de resonerat och då har de kommit med den egna insikten att det är lättare att se exakt, för just nu är ju AI bara egentligen ett magiskt hokus pokus som kan göra lite allt och ingenting. Men ser man det var en av eleverna som uppmärksammade, men vad händer om jag sätter fel app då? Blir det fel i AI? Ja, det är ju det vi menar när vi pratar om att man kan ju inte lita 100% på AIs resultat, för det bygger ju på vad den har haft för grunddata att träna på. Så genom att vara med i maskininlärningsprocessen och faktiskt sätta etiketterna, då blir det ju konkretiserat till en helt annan grad än vad det är annars. Gjorde ni det här liksom på museet eller gjorde ni det i klassrummet? Eller var hände den här aktiviteten? I klassrummet. I Så klassrummet. Emma kom och besökte klassrummet. Spännande. Och när Christian,
Hur var du inblandad i det här? Var du inblandad i det här stadiet eller var kom du in någonstans? Nej, jag var faktiskt väldigt lite inblandad, för jag var sjukskriven en del av tid, så det var lite synd. Men vi har en, vad kallas det för, forskningsingenjör, Ashley, som har, tror jag, helt mycket Emma, eller? Ja. Hon har satt upp plattformen och sådana saker. Och jag har bara sorts, hur säger man det? Jag var bara quality control av bilder, så jag har kollat igenom alla bilder, för att det finns lite bilder vi vill inte ha med, för att det är lite, hur säger man, sensibel, eller Känslig. ja, så det, jag tycker det är väldigt spännande, för att jag väntar nu för resultat. För oss är det intressant om det funkar, och om man kan ha människor med, och om det är intresserat att göra det. Så ja. Så du ser nytta i detta på något sätt? Ja. Ja. Men det är inte riktigt så att ni har resultatet än om jag förstår det rätt, utan ni håller på att bearbeta resultatet, eller är ni färdiga liksom med alltihopa? Är eleverna helt färdiga med det här projektet så att ni har fått allt material? Hur är det, Wendel? Mina elever har ju gjort sina lektioner, men jag förstod lite som att tanken är att det ska vara fler elever som ska kopplas på där. Stämmer det med? Ja, precis. Så att Wendels klass var ju testklassen, om vi säger så. Det var ju 3 stycken årskurs 9 och det var ju väldigt värdefullt att få testa på de här klasserna och sen prata igenom med Wendel och vad gick bra och hur kan vi förbättra till nästa gång. Så ytterligare en dimension i det här projektet är ju att vi vill ju gärna nå målgrupper, högstadieelever långt borta, alltså inte de som är närmast. Så nu har vi behövt välja de som är ganska nära då, 20 minuter att köra till Strömstjärnaskolan till exempel, för att jag ska kunna vara i klassrummet och ha en lektion. Men tanken är ju att vi till hösten kommer arbeta vidare med det här projektet. Och då till exempel att jag och Christian kanske spelar in en väldigt kort informationsfilm, att jag tar fram lite underlag, lärarhandledning och att det här materialet ska finnas online så att skolor i hela Sverige ska kunna ta del av detta. Så att det här är ju inte bara en gång, en skola, utan tanken är ju att projektet ska växa så att det kommer in ännu mer underlag som Christian och de andra kan arbeta vidare med. Spännande. Om man tänker sig ur ditt perspektiv, Emma, du ville nå nya målgrupper och testa nya metoder. Vilken nytta har du haft hittills av det här? Om man får prata i nyttotermer då, för Ja. museets räkning. Vilken nytta har du haft av det här projektet? Ja. Stor nytta, om vi säger så. Det är ju för oss, i alla fall här på museet, så är det är ju väldigt svårt att nå högstadieelever. Och medborgarforskning var ju en ny metod. För mig i alla fall, så vet jag att det är ju inte en ny metod så. Men det var ju väldigt, väldigt spännande att få koppla ihop målgruppen med metoden. Och framförallt för att få tänka i nya banor. För att bronsålder och hällristningar är ju lite svårt att hitta ingångar när vi vänder oss till skolan. Och hur kan vi arbeta med skolan utöver årskurs 3 till exempel. Så att det är väldigt spännande att få tänka nytt och testa de här nya metoderna med en klass och få feedback och sen fortsätta arbeta med projektet och liksom spinna vidare på idéer. Så att det har varit till väldigt stor hjälp för att våga tänka annorlunda, tycker jag. Och du, Wendel, vad ser du för nytta? Vi har nuddat vid det lite, men vad är det för Ja, nytta? jag tror vi behöver också titta till en större samhällsförändring som går mer mot antiintellektualism, och framförallt att man
Det här med källtillit som Emma pratade om, det är en grav brist på det, eller i alla fall källtillit till seriösa källor. Så jag tror att skola behöver samarbeta mycket, mycket mer med forskning. Att eleverna ser, för vi pratar mycket om forskning och att undervisningen ska vila på vetenskaplig grund. Men gemene man som inte har studerat längre än eftergymnasial, eller inte studerat en eftergymnasial utbildning, får ju inte stöta och blöta med forskning på det sättet. Så här har ju eleverna faktiskt ändå fått se att det ligger ner en hel del arbete bakom god forskning. Och jag tror att det kan vara ett viktigt sätt att vaccinera mot forskningsskepsis. Och framförallt, det har ju varit här i nyheterna om att det är flera forskare som upplever att den akademiska friheten är allt mer ifrågasatt. Så där finns det ju också ett samhällsuppdrag som är väldigt, väldigt viktigt, och där har vi ju en stor chans att arbeta med det inom skola, att eleverna faktiskt får möta och i viss mån pröva på forskning. Om jag förstår det rätt så, det här var ju Emma som kom till dig och dina elever i klassrummet. Fick de här eleverna, har de varit på besök också på museet eller tittat på hällristningarna i verkligheten så att säga? Ja, precis. Jag såg vi hade den frågan nere i chatten, och det var en väldigt bra fråga. Vi har ju innerst ändå att de flesta eleverna som inför det här, de har ju besökt museet oftast mer än en vända, men då ofta i yngre åldrar. Jag har försökt pusha lite på ledningen att vi ska ha besök med högstadieeleverna till Vitlycke museum. Det bör jag tycka inte är en jättestor kostnadsfråga, men det är också en tidsfråga tyvärr. Men jag hade önskat att vi har utnyttjat museibesök mycket, mycket mer. Men det var i klassrummet främst det här skedde. Men jag tänker att det hade ju egentligen inte varit något problem att utföra det på museet, eller? Nej, det tror jag inte. Utan det hade nog funkat bra att elever kommer till museet och får se och att man tar den här introduktionen till vad är hällristningar och lite olika vanligt förekommande motiv på plats med riktiga bilder. Det är klart att det hade varit bra, men sen är ju tanken med det här projektet att vi ska nå elever som inte har möjlighet att komma hit. Som kanske inte heller bor nära hällristningar. Så att det är klart att det är alltid mycket bättre om elever kan komma hit, det blir en annan grej. Men just för det här projektet så ska det absolut inte vara ett krav, utan vi vill ju öppna upp för möjligheten för fler att ta del av, ja, men lära sig lite mer om hällristningar, men framför allt då koppla ihop med forskningsvärlden och som Wendel sa, liksom, vara med och testa själva och se arbetet bakom. Och då har ju eleverna bara fått en väldigt, väldigt kort introduktion till, i det här fallet, sätta etiketter på hällristningar. Men ändå så upplever de att det är svårt och det tar tid och det är en jättebra ingång till att prata om just det här att okej, men ni gjorde det här en väldigt liten, liten stund. Tänk hur många bilder som finns och allt arbete som ligger bakom och hur vi ska förhålla oss till det arbetet och så vidare. Du antydde ju i början, Emma, att du hade haft, du och andra pedagoger, pedagogiska utvecklare hade haft liksom ett lite särskilt uppdrag i år med att utveckla just det här med nya målgrupper och så. Finns det några pengar avsatta för det här projektet? Har det kostat någonting så att säga? Eller hur har ni klarat av det här? Alla tre parterna här nu, forskningen, skolan, museet. Ja, precis. Så att vi har ju en arbetsgrupp då. Så att jag har ju arbetstid lite avsatt för just det här. Och sen har vi ju en budget, men den har ju inte vi använt oss av än, utan just nu har det ju kostat arbetstid. Men till hösten när vi ska ta fram liksom lärarhandledningar och informationsmaterial, då kommer vi ju behöva använda oss av budgeten. För som sagt, jag ska ju inte vara med varje gång man har den här lektionen, utan tanken är ju att museet kopplar ihop skolan och forskningsvärlden i att vi har tiden och liksom den pedagogiska kunskapen att ta fram de här lektionsmaterialen. Men tanken är ju att lärarna ska
göra det här själva i sina klassrum. Och så funderar vi på att om det är någon klass som är jätteintresserad, då kan de ju höra av sig och ha en kort lektion med mig. Men just nu så är det arbetstid. Men till hösten kommer det ju krävas lite mer då, när vi tar fram allt det här förberedelsematerialet och introduktionsfilmer och så vidare. Och varifrån, vem har satt den budgeten, så att säga? Varifrån kommer pengarna? Ja, nej men det är ju kulturförvaltningen då i Västra Götalandsregionen. Spännande det här. Och ni ska ju bara fortsätta, så vi får väl bjuda in er flera gånger då till vår seminarieserie och berätta del två. Liksom. För det blir ju en fortsättning, det har vi förstått. Hörrni, om man skulle vilja dra igång någonting sånt här nu. Nu har ni ju provat, ni har gjort några piloter. Emma, vad är ditt råd då? Om du tänker på museer och så, vad ska man tänka på? Nej, men bara satsa, liksom. Som sagt, hällristningar och AI, det kan kännas långt borta. Och jag måste ju säga att det är inte så att jag är någon expert på AI heller. Jag har ju läst in mig lite extra inför det här och jag kan grunderna, men det viktiga är ju att tänka att det kanske inte är så att jag ska komma och vara expert på just det området, utan jag kan ju hällristningar och pedagogik och skriva ihop och fundera ut de här idéerna. Så att det viktiga, om vi tänker AI-delen i det här, det är ju att jag kan ställa rätt frågor till eleverna. Så att, men bara våga tänka utanför ramarna, fundera kreativt. Hur kan vi koppla ihop två ämnen som kanske inte vid första anblick passar perfekt ihop? Men gräver man lite så märker man att det passar jättebra. Och bara, som sagt, jag är inte expert på AI. Så att där har jag ju behövt gå utanför min bekvämlighetszon. Men att inse att jag är expert på vissa andra saker. Och i det här fallet då att idéerna och frågorna, och så för att få igång eleverna och resonera och fundera kring ämnet. Så bara våga tänka kreativt och nytt, tror jag. Och Wendel, nu får du sista ordet här. Ett råd till andra. Det kan ju vara både lärare och museer och forskare för den delen. Jo, men jag tror att vägen man ska gå är just att börja arbeta med museerna och söka kontakten där. För där har vi ju faktiskt utbildade pedagoger som är skickliga på sitt hantverk. Så där finns det ju att jag som pedagog kan möta en annan pedagog. Men att vi med olika erfarenheter sen kan mixa och matcha. Så där tror jag också, för det pratar vi om lite i vårt förmöte där, att det gäller ju också att hitta de här. Nu är ju jag och Emma turen att vi redan har en kontakt med varandra. Men jag tror att där bör man vara lite på tå som lärare och faktiskt ta och höra av sig till museerna. Tjena, jag är jätteintresserad för samarbeten. Vad det nu skulle kunna vara. Att man är lite öppen för erbjudanden. Och sen så hittar man ju vad som funkar och sen mixar om det efter behov. Men just att verkligen ta och söka en kontakt med de museerna som man har i närheten. Och så kan det dyka upp oanade möjligheter. Till exempel just att ett hällristningsmuseum kan användas för att arbeta med AI med eleverna och källkritik. Så ta chansen, tänk utanför boxen, våga samarbeta med några som man kanske inte samarbetar vanligen med på tvären. Det är så jag tolkar er. Jättespännande att lyssna på och spännande att fortsätta när det sen ska utvecklas och följa hur det blir när ni liksom kanske skalar upp och sprider det här projektet vidare. Tusen tack till er alla tre som har berättat en liten smakbit. Vi är ju nyfikna på hela förstås, men det blev en liten smakbit på det här projektet. Tusen tack!